Så, hej igen. Välkomna tillbaka. Vi ska nu lyssna till Lena Hallin som är chef för Sveriges militära underrättelse- och säkerhetstjänst, MUST. Och därefter så ska vi lyssna till Gudrun Persson. Så Lena, välkommen upp. Jag lämnar dig. Statsråd, ÖB, övriga deltagare och åhörare. Tack så hemskt mycket för möjligheten att få inleda det här passet som ju huvudsakligen kommer att handla om Ukraina. Jag ska också tala om Rysslands anfallskrig och dess följder för säkerhetsläget i Europa och med det också Sveriges säkerhet. Det är ju flera som har berört de här områdena tidigare och jag har kanske en liten annan, inte en annat innehåll men en lite annan vinkel. På förra årets konferens så betonade jag att vi lämnat allt bakom oss som kunde liknas vid ett normalläge och i allt snabbare takt närmade oss en allvarlig säkerhetspolitisk kris i Europa. I år är mitt huvudbudskap att vi bör ställa in oss på en bestående konflikt och konfrontation i Europa och i vårt eget närområde. På en situation som liknar den som vi hade under kalla kriget. Men med färre spelregler och med mindre förutsägbarhet, det vill säga betydligt mer osäkert. Efter snart ett års storskaligt krig så har Putin ännu inte uppnått något av de huvudmål som sattes upp innan invasionen. Kiev skulle intas på några dagar, en marionettregering skulle tillsättas och det självständiga Ukraina skulle utplånas. Planen byggde på att Ukraina inte skulle göra meningsfullt motstånd mot det strategiska överfallet och Putins beslut att genomföra anfallet tog ingen hänsyn till att Rysslands väpnade styrkor inte utformats för de uppgifter som de fick och saknade resurser för en strid längs en 150 mil lång frontlinje. Jag framhöll på rikskonferensen för ett år sedan att ett storskaligt ryskt anfall var möjligt, men det skulle innebära ett mycket stort risktagande både militärt och politiskt. MUST konstaterade i februari offentligt att det ryska angreppet var ett strategiskt vågspel och i mars också att det sannolikt var en strategisk felbedömning. Det finns inget skäl att ändra de bedömningarna idag. Ryssland underskattade Ukrainas motståndskraft, det västliga stödet och sammanhållningen och hade inte räknat med de långtgående förändringar av säkerhets- och försvarspolitiken i flera europeiska länder. Inte heller med Sverige och Finlands NATO-ansökningar. Ryssland har dock anpassat sin krigföring. När det strategiska överfallet misslyckats så försökte man först inringa ukrainska städer och därefter föra ett utnötningskrig i Donbass. Sedan man i somras tappade initiativet har man försökt eskalera genom energikriget mot väst, mobiliseringen, den illegala annekteringen och hoten om en kärnvapenanvändning. Ryssland försöker nu bryta det ukrainska motståndet genom en långsiktig utmattningsstrategi och omfattande angrepp på civil infrastruktur, inte minst när det gäller energisektorn. Civila män, kvinnor och barns lidande och de ekonomiska kostnaderna ska bryta det ukrainska folkets vilja. Vi ser för närvarande inga tecken på att detta skulle vara en framgångsrik strategi som kan vända Ukrainas momentum i kriget eller bryta den imponerande samhälleliga försvarsviljan. Detta innebär inte på något sätt att utgången av kriget kan förutses. Vi ser ett fortsatt stort utfallsrum i Ukraina, men också för europeisk och svensk säkerhet. MUST bedömer att spänningsläget i Europa är det allvarligaste sedan åtminstone 1980-talets början. Vi gör det mot bakgrund av den risk för ett storkrig mellan öst och väst som då fanns som en följd av de strategiska felbedömningarna som vi kan konstatera gjordes under kalla kriget, särskilt i Moskva. Och med de allvarliga incidenter som skedde då även på svenskt territorium. Kriget i Ukraina kan bli långvarigt och vi bör, som jag sa, utgå från ett bestående tillstånd av konflikt och konfrontation mellan väst och Ryssland. Putin har inte gett upp sina krigsmål och är beredd att acceptera mycket stora förluster utifrån övertygelsen att Ryssland har en starkare vilja och uthållighet än Ukraina och väst. Putin tar mycket höga risker, militärt, politiskt och ekonomiskt, och för detta betalar Ryssland ett högt pris.
Man har förlorat enorma mängder materiell och långt över 100 000 stupade och sårade soldater. Man förlorar energimarknader och internationellt inflytande och ekonomin är långsiktigt skadeskjuten. Även för Ukraina är självklart kostnaderna enorma. Uthålligheten i den transatlantiska sammanhållningen samt stödet från Europa till Ukraina är sannolikt avgörande för krigets utgång. Ytterst så vilar denna uthållighet på försvarsviljan i de västliga samhällena. Och det kan inte råda någon tvekan om att även Sverige och Europas säkerhet försvaras i Ukraina och av Ukraina. För skulle Putin uppnå sina mål så utgör det en direkt fara för oss alla. Det höga risktagandet och övertygelsen om att Ryssland har en starkare vilja och uthållighet innebär att det finns en svårbedömd men reell risk för ytterligare eskalation. Det är svårt att förhandla med någon som konstant ljuger. Om de ryska motgångarna fortsätter kan Ryssland välja att eskalera för att avskräcka Ukraina och väst. Antingen horisontellt genom nya geografier, territorier eller domäner eller vertikalt på slagfältet. Ryssland vill sannolikt fortsatt undvika en eskalation till väpnad konflikt med NATO, men det finns betydande osäkerheter som främst rör den ryska statsledningens benägenhet till högt risktagande. Som vi har sett så använder Ryssland i sin strategiska kommunikation i ökad grad hot om kärnvapeneskalation, vilket fått till följd att USA gjort klart att varje användning av kärnvapen skulle medföra katastrofala följder för Ryssland. I det höga spänningsläget så finns det också en risk för militära incidenter som av misstag kan leda till en eskalation mellan Ryssland och väst. Det gäller även i svenskt närområde. De initiala osäkerheterna kring robotnedslagen i Polen i november är ett exempel på en sådan händelse. Och då övergår jag till hotbilden mot Sverige. Sverige är granne med ett revanschistiskt och aggressivt Ryssland som under överskådlig tid kommer att försöka påverka väst sammanhållning och försvarsförmåga och som betraktar Sverige som en del av det väst som man ser som sin motståndare. Moskva ser det västliga stödet till Ukraina som avgörande för krigets utveckling och som ett fientligt agerande. Ryssland använder en bred palett av militära, politiska och ekonomiska medel för att påverka västs sammanhållning och minska stödet till Ukraina. Och som en del av väst så betraktas även Sverige som en aktör i konflikten och kan också ses som ett mål i ryska ögon. I vårt närområde ändras de militärstrategiska förutsättningarna för alla aktörer som en följd av Finlands och Sveriges NATO-ansökningar. Samtliga nordiska och baltiska länder blir mer försvarbara och tröskeln för en angripare blir högre. I dagsläget är den ryska militära förmågan i närområdet nedsatt. Det gäller särskilt markstridskrafter som till stor del är insatta och också har decimerats i Ukraina. Ryssland har fortsatt förmåga att agera kraftfullt i närområdet med sjö- och luftstridskrafter liksom ett antal icke-linjära förmågor, till exempel cyberattacker, långräckviddiga robotar och även specialförband. Rysslands ledning har för avsikt att återskapa och förstärka landets militära förmåga. Och både Arktis och Östersjöområdet är högt prioriterade. I vilken takt det kommer att ske, det beror på utvecklingen av kriget i Ukraina och också på effektiviteten i västs sanktioner gentemot Ryssland. Must bedömer att Sverige är säkrare efter beslutet att ansöka om medlemskap i NATO och efter de säkerhetsförsäkringar som tongivande NATO-länder har givit oss. Men Ryssland har ett intresse av att fördröja och försvåra vår anslutning och av att påverka vilken roll Sverige kommer att spela inom alliansen. Vi bedömer med det att underrättelsehotet mot Sverige ökat, särskilt riktat just mot Sveriges roll inom NATO. Men Ryssland kommer sannolikt också att öka sitt industrispionage bland annat mot Sverige för att försöka kringgå sanktionerna mot landet. Och det sker både genom personbaserad inhämtning, cyberangrepp och med andra tekniska medel. Båda de huvudsakliga aktörerna, Ryssland och i allt högre grad också Kina, har förmåga att utföra komplexa operationer för att försöka påverka svenska politiska och ekonomiska beslut. Medvetenheten om det hotet måste öka. Sveriges säkerhet kräver också att vi skyddar både vår yttre gräns och vår inre kärna. Den fria åsiktsbildningen och integriteten i våra demokratiska beslutsprocesser. Vi måste vara vaksamma och motståndskraftiga mot alla försök av främmande makt eller deras ombud.
till otillbörlig påverkan av ledande företrädare inom politiken, näringslivet eller totalförsvaret. Ingen får någonsin kunna köpa sig inflytande över svensk säkerhet. Vi lever i en farlig tid med hårda internationella motsättningar, stora osäkerheter och en allt mer allomfattande strategisk konkurrens. Jag har vid rikskonferenserna flera gånger betonat att säkerheten i Europa och Asien kopplas allt närmare samman, och det gäller mer än någonsin. Sveriges säkerhet påverkas av Kinas maktanspråk och av spänningarna runt Taiwan, av Nordkoreas aggressiva kärnvapenupprustning, av Irans möjliggörande av rysk terrorbombning i Ukraina och av sönderfallet i Afghanistan, som förr eller senare kommer att skapa ett nytt utrymme för internationell terrorism att växa. Hotbilden mot Sverige är bred och komplex. De militära, politiska och ekonomiska aspekterna av säkerhet kopplas allt mer ihop till en strategisk helhet. Både av våra antagonister men också av våra partner. Beroenden och sårbarheter kartläggs på stor bredd. Vi måste agera tillsammans för att få bästa möjliga lägesuppfattning och för att öka vaksamhet, samhällsskydd, säkerhetsskyddsarbetet och robustheten i totalförsvaret för hela vårt samhälle. Som ett led i det här så har Must initierat en kampanj om underrättelsehot mot Försvarsmaktens skyddsvärden. Den heter Gör din del och nås via Försvarsmaktens hemsida från slutet av nästa vecka. Som titeln antyder så är den samlade ansatsen och försvarsviljan i vårt samhälle hos alla oss medborgare avgörande för hur vi ska kunna skydda vårt land. Tack för ordet. Ser ni tecken på en ny mobilisering i Ryssland? Det talas om 500 000 soldater och en offensiv under våren. Och allt flera vittnar om att det finns sådana tecken. Ser ni det också? Det finns ju, som jag sa, man har försökt flera olika delar för att öka trycket. Man genomförde den här begränsade mobiliseringen för ett tag sedan. Då bröt man igenom också lite grann en farhåga man hade för hur det här skulle uppfattas hos befolkningen. Det går ju, som jag var inne på, inte speciellt bra just nu med den strategin man har. Så man kommer naturligtvis att försöka vidta olika åtgärder för att kunna ytterligare förstärka. Och då kan ju mobilisering vara en del utav det här. Man har ju också antagit en del nya lagar. Man agerar ju väldigt repressivt i Ryssland gentemot de som eventuellt protesterar mot det som fortfarande kallas en specialoperation. Men du förväntar dig en stor offensiv här senare under våren? Det är inte omöjligt att det kan bli en sådan. Vi får se hur det kommer att utvecklas. Och det beror lite grann på händelseutvecklingen också, hur det går också i det ukrainska momentum som man är inne på att de fortfarande har. Men Putin har inte gett upp sina mål, det är vår uppfattning. Jag frågade Jens Stoltenberg igår om var NATOs röda linje går. Var bedömer du att Putins röda linje går vad gäller västs support av Ukraina? Mm. Det där är ju en intressant fråga, och det är ju också någonting som man kan fundera på, om man kan säga exakt var de röda linjerna går. Man kan nog säga att flera av dem på ett sätt redan har passerats. Men, och det har också inneburit då att man har på olika sätt eskalerat. Dels det här att man har återtagit det som Ryssland tidigare hävdade var svensk, eller var ett ukrainskt ryskt territorium, det vill säga annekteringen och så vidare. Det kunde vara en röd linje, det visade sig inte riktigt vara det. Men det kan nog handla om inte bara vad som händer på slagfältet, utan det kan vara en kombination av olika händelser. Och det kan bland annat då handla om att man ifrån ukrainsk sida har en potentiell förmåga att bryta igenom gentemot Krim. Det kan vara en sådan. En annan kan vara om man skulle se en mer direkt militär inblandning från västsida i Ukraina. Det är sannolikt också en röd linje. Och sen också, du menar folk på ukrainsk mark? Ja, en tydligare inblandning på det sättet.
Och sen också om vi ser att det finns en fullständigt förestående, ganska, ska vi säga, förnedrande militär kollaps som kan vara destabiliserande för regimen. Och även om regimstabiliteten på något sätt skulle börja hotas internt i Ryssland. Det är det sammantaget i olika delar som man kan se. Men de här röda linjerna, de är inte fasta. Nej. Utan de flyttas beroende lite grann på hur situationen utvecklas. Ja, för tidigare så sades det ju att Patriot kunde vara en sån. Och det var det uppenbarligen inte. Nej. Du nämnde det, att hotet från Ryssland mot Sverige har ökat. Är det direkt kopplat till vår ansökan till NATO? Delar av det är det, eftersom precis som flera har varit inne på här, när vi lämnar in en ansökan och när vi som småningom blev en invitee och när vi nu är på väg att bli NATO, så är klart att Ryssland dels är intresserad av att fördröja den processen, eftersom det här gör ju att man får en direkt motsatsen till det man vill uppnå med Ukraina, man får en direkt gräns till NATO. Men sen är man naturligtvis också intresserad av både att påverka vad Sverige ska bidra med in i NATO, in i alliansen, och vill ha en kunskap om det. Både kanske för att kunna påverka det, men också för att se också hur Ryssland i sig, jag var inne på att man kommer fortsatt med den regim man har att vilja bygga sin militära förmåga. Man kommer dra fortsatta slutsatser av kriget i Ukraina. Man kommer naturligtvis att vilja förstärka gränsen mot NATO. Nu kommer den gå ännu längre österut, och med det så finns det också på det sättet ett underrättelsehot i att vilja veta mer om hur det kommer att se ut. Här i Sälen är ju egentligen alla personer som Ryssland är primärt intresserad av samlade. Hur bevakas vi just nu? Ja, det kan jag ju inte kommentera då. Ja, men det är väl ändå vi kan vara väldigt säkra på att det här följs. Vi kan vara väldigt säkra på att vi bevakas av våra egna. Och när statsministern igår definierar tre väldigt tydliga områden där Sverige ska bidra till NATOs försvarsförmåga, vad utlöser det i så fall, tror du, för aktiviteter på den ryska sidan? Ja, men det var det jag var inne på, att man vill skapa sig en bättre bild av vad det kan vara för någonting som Sverige vill bidra med, hur man vill göra det. Det gäller ju inte bara Sverige, det gäller ju inte minst också Finland som har landgränsen. Det är ju också, vad drar man för slutsatser av Ukraina, vilka ytterligare förmågor eller vilka förmågor som man har i Ryssland idag kommer man att satsa vidare på. Det kanske inte kommer att vara precis exakt detsamma som det har varit nu, utan det kan vara andra förmågor som man ser att man behöver utveckla. Och då så ser vi ju olika incidenter. Vi såg drönarna i Norge, som det var uppenbarligen ryssar som hanterade. Har du sett motsvarande drönaraktiviteter eller motsvarande i Sverige? Vi kan väl konstatera, vilket är jättebra, att säkerhetsrapporteringarna efter anfallet i Ukraina i Sverige, som vi också uppmanar till, även säkerhetspolisen uppmanar till, att rapporteringarna har ökat. Sen just när det gäller drönarna och de delarna kunde vi konstatera att det hade kanske inte riktigt de kopplingarna som du är ute efter. Inte. Men väldigt bra. Fartkamerorna då? Vad sa du? Fartkamerorna. Inte riktigt det heller. Nej. Men som sagt, bara det här att villigheten att rapportera, det gör ju naturligtvis också att det går upp. Men det är också väldigt bra att man fortsätter att göra det, för det anknyter till det jag sa. Vi måste vara vaksamma, vi måste vara medvetna, och alla kan på olika sätt bli utsatta. Så det gäller att verkligen tänka till utifrån vad man ser och vad man hör. Tack, Lena Hallin.